välkomna till min kanal, det är jag som är Larry och Blizz. Idag ska vi fortsätta lite här i våran StarCraft Remastered-kampanj. Vi börjar med Terran senast och vi tänker väl fortsätta där helt enkelt med Desperate Alliance. Jajamensan. Och det är en väldigt röd, eller orange kanske man ska säga, planet. Och det är ju väldigt vackert. Vi ska överleva 30 minuter. Då kan jag berätta för er redan nu att den här videon kommer vara på ett ungefär 30 minuter lång. Jag kan även säga så här, va? Att det kommer inte ändå så mycket annat i den här videon. Oj, jösses. Vill jag det? Är du säker på det? Oj, jösses. Nu ska vi se ni kontroll 1 ihop med dig. SVs, tack. Gå och samla mineraler. Bam, bam, bam. Nu ska vi se. Nu ska jag kontroll 4. Nu är det någonting som inte stämmer här. FTE! Då kom någon jädra patch och resetter det. Nu är jag på att använda hårda orden. Du sätter allting. Så det blir ett problem kan man säga. Så där är våra trupper. Och vi skulle behöva reparera den där tycker de, ja. Nu är musiken stenhård där. Gud vad härligt det är. Det är så bra. Det hör inte ni kanske lika högt som jag gör. Av den enkla skälet att jag vet inte. Jag kan ju höja och sänka lite så här i efterhand. Och ni ska ju in där. Här kommer skit. Ni ska fylla på. Men här, varför står ni här uppe och fikar? Ni, du ska ju också dit. Vi fyller på våra bunkrar. Du har reparerat den där. Vi behöver pengar. Det vet jag. Oj, jag måste sänka lite. Jag blev så till med musiken så att det bara sprutade tårar ur näsan. Och jag vet att det där fanns ingen som helst logik i det där. Men jag är nöjd med det. Jag är nöjd med det. Nu ska vi ha attack range här också. Vi måste bygga SVs. Där vill vi ha rally point. Kommer inte jag riktigt ihåg hotkisten för det här spelet. Ni är kontroll 1. Och en av den här bör väl vara Terran Vulture, ingen Raynor? Oh yeah, give me some other chutes. Jajamensan, du ska få skit och hota på det, ska du se. Du står här och fikar, det kan väl du få göra. Allt jag vet att det vi ska göra är att inte dö. Och det ska vi klara av att åstadkomma. Du kan ju ta och bygga en gas, vad är det för knapp? R, vad är det? Du ska bygga en gas, du går samma mineraler. Kom igen då. Vad kostar den? Den kostar ju en hel jädra förmögenhet, kan jag berätta för dig. Så. Det här ligger ju inget bra heller. Varför gör jag inte så här bara? Där står du bättre. Jag kanske vågar. Alla ni går och samlar. Nu kommer det skit här också. Jag hör att det smäller ibland. Jag måste säga så här också. Jag tror att det... Ja, det märker vi. Jag tror att ljudet kan vara lite skevt här. Jag tror att vi ska göra så här faktiskt. Sound. Nu ska jag upp lite ett steg till. Där ja. Nu känns det bättre igen. Bort med era as. Här kommer ingen in, ska jag berätta för er. Varför knappar den? M ja, för det är en naturlig knapp som sitter nära ett lands. Du är sådana gas. Perfekt. Vi behöver ha bara ett visst till. Vi kommer behöva förbannad. Nej, du bara står där. Här har vi Engineering Bay. Den är inte... dum alls, för det får man massa utbildningar. Men gas är ju en grej, va? Det är så ljud där de vet. Men du står helt okej där ändå. Det verkar ändå vara rätt så lugnt så här långt in på banan. Ska vi väl inte vara oärliga kring. Bortsett från du är ju dum på riktigt. Du kan ju också gå och samla gas. Du ska bygga en sån. Du ska bygga en sprayer på faktiskt. Och efter det ska du gå tillbaka. Jag undrar om shift commands funkar i det här spelet. Det vet inte jag. Jag tänkte vi får träda på det. För det är något av det som är viktigaste i livet när det kommer till den här typen av spel. Att kunna skiftklicka tillbaka den. Vi går på ett upptäcktsfärd då och ser vad vi hittar. Jag vet inte, vi är så här. Nu ska vi se här. Du. Kan inte lägga några miner? Kan du lägga miner? Nej. Det är någonting man måste ha med machine shop till, såklart. Det har inte vi. Men jag är helt okej. Ni samlar gas där. Du ska... Nu kan vi egentligen få den här uppgraderingen. Jag kan gå tillbaka i alla fall. Men den här attacken som jag bara väntar på, som ska vara fullständigt investerande, jag har inte riktigt känt den. Jag borde inte vara här och slåss. Akta på er, det var en dålig väg att gå på. Vi är tillbaka, Ash. Jag ska Siege Shanks för övrigt, ifall ni undrade det. Jag ska bara komma på hur man bygger det. Jag chans på att det är Factory kanske.
Ja, du får stå där om du vill. Vi ger det va? Factory, där har vi den. Bam. Jag heter nog med mineraler, hur går den här uppgraderingen? Hur går den här ner förresten? Jag vill ju ha den här. Den är jättebra. Men jag tror att det finns. Så slut med det. Sådär, bort med dig. Här borta händer det ju inte speciellt mycket. Ska man ju kunna påstå ut den här problem. Man behöver inte ens känna att man överdriver när man säger det så. Supply depå som vanligt. Gasen är rätt lugn för att det är inte en kris för oss än. Eftersom mestadels bara kan bygga massa marines och skit. Men däremot vill mineralerna är ju ett problem. Det ska vi ju inte sticka under stol med. Kom igen då spelet. Kom igen då. Just ja, jag kom på. Jag såg att spelet kommer vara ungefär en sista där 30 minuter lång. Den kommer inte bli det, kommer jag på. För att om du kollar på klockan där uppe så tickar den snabbare än vanliga sekunder, så att säga. För det är ju så det här spelet fungerar. Vi ska ha en machine shop. Tackar för frågan. Du ska väl gå och göra någon nytta. Du ska väl bygga, jag vet inte, en turret till. För att det är fint. Nu går tillbaka dit. Du, här står massa as och bara gör ingenting. Det har vi inte gått med på faktiskt. Fick igång den här uppgraderingen. Nej, det fick vi aldrig. Får vi inte bygga siege tanks? Det var lite det värsta jag varit med om hela mitt liv, tror jag. All den ansträngningen så får vi ändå inte bygga det. Det var väldigt snålt tycker jag. Bygga en sån där. Där, hej du. Titta, nu börjar det likna någonting. Vi har stolta gubbar där, vi håller på att bygga en barack till. Vi ska inte ha någonting där, vi ska ha lite fler firebats för att de är bra, säkert. Den här uppgraderingen! Och jag är inte helt överens. Du skiter samma gas. Du kan lämna in den där och sen går du hem och gråter om mineraler. Nej då, det är inte optimalt direkt. Reparera den där skiten. Min tanke hade var ju att jag skulle ha... Jag kanske skulle bygga fler bunkar här och jag skulle kunna bygga lite torner uppe. Jag kan inte bygga här uppe. Kan man inte bygga här? Det var det löjligaste jag har varit med om i hela mitt liv. En bunker då? Nej, inte det heller. Jag tror vi ska bygga en bunker till här nere. För att det vi kan mest. Ni är ju faktiskt färdigt upp där. Så ni kan ju gå upp med lite. Ni ska skicka gubbar dit. Vi ställer er här uppe. Så går vi och slåss här. Stick iväg. Det är inte förbannat. De börjar brinna förbannat enkelt, måste jag säga. Du håller på att bygga bunker där. Jättetrevligt. Ni två kan gå in den där. Och kommer snart två nya kämpar här som ska dit också. Så nu kan du gå och fortsätta med mina mineraler här. Och så går vi till några sådana här goda till. Du ska bygga en supply på. För det här är ju ren överlevnad, va? Vi ska inte dö. Det är målet vi har. Det ska vi. Kan vi få det här? Tack! Äntligen fick jag den uppgraderingen. Det satt längre in än vad det borde. Du kan ju gå som en mineral. Och ni två går och flyttar också in i den där. För då har vi två bunkrar, det borde hålla ett tag. Och sen samtidigt så... Ja, vi uppgraderar den där för att varför inte. Ni, sen börjar vi bygga upp grupp två här. För ni är fullt två. Jag har en förkärlek till marines ifall ni undrar. Men han är... Kan få upp pengar så, tack. Nu får den här räcka med samlare här, va? Och den här håller på att tugga fram en research på Valchaminer. Och det är lite roligt. De är rätt latcho enhet faktiskt. Även om det inte kanske är någon jag har en personlig favoritkoppling till. Men det har väl mest. Här då skäl till varför man har två bunkrar här. Godnatt. Säger det där. Där, nu ska vi se. Är den klar? Är den klar? Den är inte klar. Nu är den det. Då ska vi se, ni. I.
I dig. No problem. Yeah, I'm going. Lägger ut ett litet minfält här. Jag vet inte exakt hur det här funkar om man ska välja. Så. Så småningom när någonting kommer där, då kommer det bli åka, kan jag berätta. Det är väl det som är tanken. För att nu har vi ett försvar där som heter Tuga. Du kan ju gå och reparera den där, du. Reparera, gå tillbaka. Se hur det är, hur vi hanterar det. Frågan är om vi ska gå på en liten offensiv. Vi har ju ändå massa skit här. Vi håller på att bygga trupper här vilt hemma ändå, så det är lugnt. Så det finns väl inget skäl att inte gå och slåss lite. Så vi hittar. Försvar har vi ju, för att jag är lite nyfiken om det går att avsluta snabbt, så att säga. Ta typ dig och bygger en bunker också. Och du bygger också en bunker, va? Där typ. Nu ska vi på offensiven här så vi kan också komma. Hallå, är ni hemma? Bygger ni? Vi ska på offensiven här. Du ska gå dit. Du skickar in skit dit. Du skickar in skit dit och du skickar in skit dit. Så bygger vi bara marines här. Jajamensan. Haha! Stick iväg ditt lilla as. Nu blir nog uppgraderingen klar också. Här var det jädra massa skit. Du bara går in och plöja, gubbar. Ni kan det här, va? Ja, jag vet att mina trupper är under attack. Det är helt okej. Är en tjänsteförmån de har. Runt det så här är tänkt man ska göra, men jag vet att det är så här, inte är tänkt att man ska göra så här, men det får bli så ändå ibland. Kommer de massa annan skit här också. Okej, du kan gå och samla mineral igen. Du kan gå och samla mineral igen. Du ska sätta skit dit. Skicka dit gubbar. Så där, bygg skit här. Då kan vi nämligen göra en grupp nummer 3 här alldeles strax. Typ 9. Saksas 3, ni kan vara med i den där och ni anfaller dit. Tvåan saknas också 3, va? Så vi är 3 och ni är också med i den. Så vi... Nu är det skit här. Fan, sen var offensiv jag blev helt plötsligt. Ja, jag är riktigt häftig, ja. Känns ändå bra att vara den som är i deras nylla och kliar dem på hakan. Steampack är inte direkt ultimata abilities in när man har... titta här. Få bort skiten bara. Deras overlords ska inte få leva. Ni kan vara kontroll 3. Ni går också på offensiven här. Och så behöver vi supply det på också. Det var det värsta. Du kan bygga där, du kan bygga där, bygga där. Sådär, ja. Två gubbar får plats i den där. Få in 3 till. Ni 3 ska vara med där. Så nu är det fest här. Och jag är bjuden. Jag har bjudit in mig själv, kan man säga. Hur går det här nere? Det går alldeles utmärkt här nere. Trots allt. Det känns som att jag har gått på en lite mer offensiv väg än vad spelet hade tänkt sig från början, va? Det är dags för oss att börja med trupp 4 nere snart. Vi ska mer här. Jag ska kolla en grej, kanske. Undrar om det finns med i det här spelet. Det vet inte jag. Game. Game time skiter vi. Nej, but color cycling. Nej. Det kanske inte finns. Nej. Nej, det är lugnt. Sådär, bygg skit. Jag känner mig ändå rätt så under kontroll här, måste jag erkänna. Jag känner att någonstans slags vägen blir jag väldigt mycket mer offensiv än vad de hade tänkt sig. Så ser vi, ni, typ, och du kan vara med också. Så där, ni är nu kontroll 4. Så push upp här. Nu skjuter sönder så att jag inte sätter där.
Medan den här fortsätter producera. Nu börjar det bli mycket skit på en gång här. Jag behöver supply depå sen också. Fantastiskt. Bygg en supply depå. Vill du också? Nej, kan du inte, för jag har inte råd. Jag tror inte det var så här det var tänkt, men det verkar ju funka rätt så bra i alla fall. De får helt enkelt bara attack move här. Och ni kommer skit bakifrån, men det är helt okej. Okay. Jag tror att jag har nog fått bara slå rätt igenom här faktiskt. Det känns som det. Även om hälften av mina gubbar bestämmer sig för att stå på det sämsta möjliga stället att slåss. Behöver vi faktiskt inte göra. Det är lugnt ändå. För nu är det lite bas kvar här. Men då går det att överlista uppdraget så här. Borde gå tycker jag. Där fyller på den där truppen. Den här truppen har ju typ tömts helt. Ni kan vara där. Sen trean och fyran ser det okej ut. Det är bra det. Lite med B-gubbar här. Jag kan trycka på ett knappar kanske så det är bra. Så jag får trycka på fel. Vad händer där uppe egentligen? Hejdå! Nu kan jag vara under attack. Det är ju inte ens rimligt. Ska de boss här också? Det var det värsta. Vill du veta en sak? Jag tror att vi kommer överleva det här. Om jag ska vara riktigt ärlig, för det verkar inte finnas så mycket fina kvar. Fick vi allt där? Fick vi allt här? Har vi fått allt här? Har vi fått allt här uppe? Nu kan vi splitta upp för truppen lite, tänkte jag. 9 då, nummer 5. Vi kan gå dit och slåss. Dit, ni kan också vara med i femman. Och dit. Och anfall. Nu har jag ingen som helst kontroll på mina gubbar längre. Nu bara springer mot alla kanter. Titta, där var något! Overlord! Kill them! Tvåns på väg hitåt. Ni bara står här uppe. Det är ju ingen glad. Nu ser jag Overlorden bort här. Här hittar ni skit ju. Stoppa det där, du. Det måste vara sista byggnaden. Spännande. Här finns ju fortfarande lite slem kvar. Så vi anfaller dit allihopa. Titta. Titta. Du, där är en Overlord. Den ska ner. Kan jag berätta för er. Du, antak! Det där. Till byggnad! Mums, mums. Det finns inget här uppe, eller? Gå och kolla. Nu börjar det bli dåligt med platser för dem att finnas på, va? Då går de komma upp där. Finns det någonstans jag har missat nu, man tror? Där de skulle kunna häcka? Jag tror inte det. Ja, det gick ju rätt så bra det här, måste man väl säga. Det var en trevlig liten bana. Den här creepen bara drar iväg. Och det innebär ju i princip att den är... Kaputski, här kommer man inte upp. Så det var ju bra med det. Hittar vi något här borta då? Den är också på väg att dra sig till bagers. Slut på kartan. Jag tror att det blir lite mer än så här. Så allt som händer nu är ju att vi behöver vänta ut de sista minuterna för att se tiden. Och jag gör väl som så att jag klipper dit. Så där, då var det bara några sekunder kvar här. Så ska vi se vad som händer nu när vi klarar uppdraget. Nu ska vi se. Sons of Coral kommer här. Jajamensan. Nu, titta. Där kom de nu. Nu ska vi få flyga härifrån. Det gjorde vi väldigt bra. Och segern är vår. Jajamensan. Kolla. Alltså, de här bilderna i bakgrunden är fantastiska. Och jag måste säga att det där gick väl helt okej. Så nu har vi lyckats rädda dem. Och det var faktiskt allt för den här videon. Det blev en... lite småmysig video så här. Alltså det här spelet är ju, jag blir alldeles till mig. Det ska jag ju inte sticka under stol med. Så tack så mycket nu i alla fall för att ni har kollat på det här. Glöm nu inte prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna en tumme upp. Och dunka en liten kommentar om ni funderar på något. Så ses vi i nästa video. Jajamensan, det gör vi. Tack så mycket och hej då.